då ska jag bestämma storleken på den här kraften med hjälp av Pythagoras sats. Så då börjar jag med att skriva så här då. Jag skriver att Pythagoras sats ger. Och så sen tar vi a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat. Och här är ju a och b de båda kateterna och c är hypotenusan. Så den här kateten 428 i kvadrat plus den där kateten 273 i kvadrat är lika med den här okända f i kvadrat. Så det jag får göra här är att ta kvadratroten ur hela vänstersidan för att få fram vad kraften är. Kvadratroten ur 428 i kvadrat plus 273 i kvadrat. Så då räknar vi det där på miniräknaren. 428 i kvadrat plus 273 i kvadrat. Så där. Och då får jag det till ungefär 508 newton. Så svar F är lika med 508 newton.